före detta världsetta Maria Sharapova. Hon fick vara världsetta en vecka. Nu tronar Davenport där uppe igen. Ja, till slut så tar hon det här gamet. Ja, bra backhand ifrån Danelido. Linjen. Och det är tre chanser för Danelido att ta tillbaka sitt förlorade serve. Ja, det är bra gjort. Ja, bra gjort. Den lider var tvungen. Ja då, nu är det klart. Den där missar hon aldrig. Får in den också. Hur kan hon få in den bollen? Så bra längd som det är på den attackbollen. Men vilken vinkel hon får in. Får också applåder ifrån. Ja, den sitter på linjen. Så snabbt hon tar den bollen. Ja, men perfekt tvåhandsbackhand. Tvärs över banan sätter de punkt för första setet. Och det är lätt vinst. Rickard frågar var Jelena Dokic har tagit vägen. Ja, Danelido servar. Sharapova har tungt baslinjespel med långa bollar ner mot baslinjen, så att det är väldigt svårt för Danelido att komma fram till nät. Vi får se om Sharapova någon gång kunde spela servevolley, för hon har ju en riktigt bra serv. Ja då, hon är där. Upptäcker var den är lite. Går direkt över där och täcker den krossen. Ja, där får vi äntligen se en drive-volley. Ja, så lugnt hon slår den bollen.
En sensation var det i alla fall. Ja, hon får så gott om tid på sig där. Har så många... Så där, ja. Äntligen en liten... En som det är på här sidan. Utan här måste man spela till sig alla poängen. Väldigt få spelare som vinner 2-3 bollar per game på sin sort. Ja, perfekt. Och hon vill så gärna att den här matchen ska ta slut. Perfekt topspinslobb över Danneli då. Och så tar vi en lopp till då, som avslutning. Förut så visade hon att hon hade en fin topspinslopp på forehandsidan. Och så kommer även på backhandsidan en avslutande lopp. Härlig avslutning på en uppvisning av Sharapova. 6-1. 6-1 talar sina tydliga språk. Får publikens jubel. Och hon är väl värd varenda applåd som hon spelar idag.